Ja, då börjar vi. Välkomna till det här seminariet som ska handla om antirasism och feminism i Europa. Och vi kommer då fokusera på EU-valet som är nu den 25 maj. Och vi har, det här är ett seminarium som har anordnats av Feministiska initiativ. Och vi har med oss prominenta gäster här som ska vara med och diskutera. Och vi är glada att vara här i Tensta. Det här är min gamla hemtrakt. Här växte jag upp på Kämpingebacken och gick här på Tensta gymnasium. Så det är kul att vara hemma igen. Jag kommer vara moderator för samtalet och jag heter Victoria Cavesa och är riksdagskandidat för FI. Jag är nummer 3 på listan. Och jag tänkte lägga upp det så här att jag gör en kort introduktion eller ett kort anförande och sen att jag släpper fritt frågorna och att våra prominenta gäster får också presentera sig lite mer och vad de gör och så att vi får lära känna dem lite bättre. Och sen har vi en frågestund med publiken. Så att ni får vänta lite på frågestunderna den första timmen i alla fall. Så, och i inbjudan till det här seminariet så står det då att i ljuset av de rasistiska, nazistiska och fascistiska partier runt om i Europa som mobiliserar sig och blir allt starkare så behöver vi en stark antirasistisk och feministisk röst i EU. Och våra medverkare här, om ni får bara säga lite kort vad ni heter och vad ni heter och vad ni gör helt enkelt så att de får lära känna er. Sen kan jag fortsätta med mitt anförande. Det finns en mikrofon där, du kanske kan börja. Ja, jag heter Tanvir Mansur och jag läser statsvetenskap på Stockholms universitet och är skribent och någon form av debattör. Kort. Hej, jag heter Soraya Post och jag kandiderar till, som första namn på FIs lista till EU-parlamentet. Jag är romsk kvinna, född i Göteborg, 4 barn, 8 barnbarn, stor familj, mamma, mormor, farmor. Jag jobbar till vardags på, som MR-strateg. MR står för mänskliga rättigheter. På rättighetskommitténs kansli i Västra Götalandsregionen. Har varit människorättsaktivist i cirka 25-30 år. Och har sett att jag har sprungit färdigt i politikens korridorer för att väcka opinion och påverka och lyfta frågor som handlar om mänskliga rättigheter på den politiska agendan. Jag har startat, varit med och haft förmån, startat International Roma Women Network, en internationell romsk kvinnoorganisation där vi registrerade oss i Strasbourg-tribunalen 2003 efter att ha första mötet 2001. Det fanns alltså inga romska kvinnoföreningar eller organisationer någonstans i Europa. Efter ett år ungefär så hade vi i stort sett alla Europarådets 47 länder där det bor romer. Kvinnor på både lokal, regional och nationell organisering. Så det finns romsk kvinnoorganisering över hela Europa idag. Så det har varit en stor framgång. Och jag tänkte att nu vill jag in i rummen där besluten fattas och kommer att agera som en politisk aktivist med all den erfarenhet och kunskap som jag har. Jag ska alltså riva tusentals års patriarkat och se till att demokratin utvecklas i rätt riktning istället för som det ser ut idag. Vi kommer tillbaka till de frågorna, tänker jag sen. Mitt namn är Adam. Kommer härifrån.
jobbar som, vad kan man säga, förvaltare av inflytande. Jag gör musik, jag gör konst, jag gör skriver, allt möjligt. Och jag följer Tanvir på Twitter, han är grym. Och ja, jag är här helt enkelt. Tack så mycket. Ja, och som jag inledde här så var det, det handlar väldigt mycket om EU och frågor kring EU och EU-valet. Och just nu så kan vi se att det finns en kris i Europa. Och att den här krisen handlar väldigt mycket om den kapitalistiska krisen uttryckt i ekonomisk vinst och den sociala rättvisan uttryckt i jämlikhet och jämställdhet. Och vi kan se att de här två kriserna har fått konsekvenser för den demokratiska legitimiteten och rättssäkerheten och därmed även för respekten för grundläggande rättigheter. Och krisen och dess konsekvenser har lett till en omfattande debatt om EUs framtid. Och det ställs krav från civila samhället, från organisationer, från allmänheten att EU och dess medlemsstater ska hävda sina skyldigheter för de grundläggande rättigheterna. Att de ska helt enkelt ta ansvar för de grundläggande rättigheterna i Europa. Och vi har också sett de senaste åren att EU har inrättat en gemensam asylpolitik som blev klar 2012. Och vi ser också hur asylsökande som kommer hit eller som kommer in i EU, att de har väldigt, väldigt svårt att komma in och att människor dör när de försöker ta sig in till Europa. Och de som lyckas ta sig in, att där har vi det här problemet med att folk förflyttas på grund av den här Dublin-konventionen. Där vi har sett till exempel hur asylsökande som har först kommit till Grekland och tagit sig till Sverige, att från Sveriges håll så skickar vi tillbaka dem till Grekland. Och vi har sett att Grekland har haft bedrövlig mänskliga rättigheter när det gäller just asylsökande. Och det har varit väldigt mycket diskussioner om man ska överföra människor till länder som inte uppfyller mänskliga rättigheter. Som Grekland då. Och vi ser också hur asylsökande som får avslag på sina ansökningar sätts i förvar. Sätts i fängelse tillsammans med människor som har begått brott. Och att vi ser också hur just solidariteten på asylområdet i EU, att det är något som är väldigt begränsad. Hur man tar emot flyktingar. Till och med USA tog emot flera flyktingar från Malta än alla europeiska stater tillsammans. Och vi kan även se hur rasismen och den etniska diskrimineringen ökar. Hur att hatbrotten ökar, högerextremistiska ideologier ökar. Både i våra politiska församlingar men också i den offentliga debatten så får de mer och mer utrymme. Och det här har ju inverkan på människor som är rasifierade på olika sätt i de här länderna. Det har inverkan på den ökade etniska diskrimineringen inom sjukvård, utbildning, sysselsättning, boende. Och i flera europeiska länder kan vi se också hur just de här hatbrotten ökar mer och mer. Det kan man se i Sverige, i Danmark, Nederländerna, Frankrike, Belgien. Och det är då framförallt hatet mot muslimer, hatet mot romer, mot afrosvenskar, mot HBTQ-personer. Och här vill jag bara gå in och säga att det kom ut en rapport från EUs byrå för grundläggande rättigheter. Den här organisationen heter FRA. Och de kom ut med en rapport 2009 som visade att de mest utsatta grupperna i EU är romer och afrosvenskar. Så det är bra att veta liksom att det är just de här grupperna, som de här synliga minoriteterna, som är väldigt utsatta. Ja, så att det vi kommer diskutera här idag är då framförallt den här högerextrema vågen som går i, som vi ser i hela Europa.
och att de högerextrema grupperna blir allt starkare, de får mer resurser och de mobiliserar sig starkare och starkare, och vi ser att vi har SD i vårt parlament och som jag sa, hatbrotten ökar. Så att jag vill inleda bara kort och säga, hur upplever ni den här tiden just nu som vi lever i, där vi har just fascistiska, nazistiska organisationer runt om i Europa och i Sverige som mobiliserar sig allt starkare? Hur ser ni på det? Varför har det blivit så? Ja, jättegärna. Ja, jag tänkte börja säga så här. Rasismen och fascismen, nazismen, den ligger i, man kan säga att den ligger latent i samhällsstrukturerna. Och varför det ökar under vissa perioder i historien har faktiskt, spelar olika faktorer in. Och en är faktiskt när det blir större arbetslöshet, när ekonomin är svag, när till exempel när det gäller islamofobi så vet vi att det ökade lavinartat i och med attacken mot World Trade Center 2001. Så jag tänker att det är faktiskt många olika faktorer. Och de har ju också starka sympatisörer med människor som har en stor frustration över det politiska klimatet i stort, tänker jag. Och de här krafterna, de agerar ut, de är väl organiserade och de väntar alltid på rätt tillfälle och de missar sällan att ta det. Så de är väl, ska man säga, de är väl förberedda och gör attacker och går in i systemen väldigt, väldigt snabbt. Medan jag vill påstå då att övriga partier ser inte signalerna eller konsekvenserna av vissa saker i tid, utan låter det, de tillåts få för mycket utrymme under en längre period innan man sätter stopp. Jag tänker nu att i Europa idag, jag är inte särskilt förvånad. Det finns inga riktiga partier som presenterar visioner. Man har misskött sin politiska makt och ansvar. Jag kopplar ansvar till makt. Och man har inte haft ett långsiktigt tänk. Man har inget hållbart tänk, utan man hela tiden har sådana här typ första hjälpen insatser. Så, men att de här krafterna, de har funnits där hela tiden och de har bara pausat lite och så är de snabba på att ta sig fram igen. Och det som nyttjas mest är vardagsrasismen faktiskt. Man har medhåll där. Det är lätt att fånga sympatisörer i frustrationen över sitt missnöje. Och när övriga partier inte har ett annat budskap att erbjuda, då blir det lätt att de kommer till makten. Så att jag tänker så att det som, när minnet är så kort, det är inte länge sedan Europa stod i, gick från att vara en demokrati till att bli nazism och fascism. Mussolini växte fram demokratiska former, Hitler likaså, Franco likaså. Signalerna då såg likadana ut som de gör idag. Det är bara det att minnet har varit för kort. Man har inte varit tillräckligt uppmärksam mot dem, för de signaler som faktiskt har funnits. Så jag tänker att det är ett faktum. Och sen att de olika säger att, för många av dem säger att de är emot EU. Men det är också en strategi som de har, att säga att de är emot EU. För det är också någonting som de rider på. Samtidigt som möts de i smyg, de olika nationellt från Marie Le Pen till exempel, hon har varit här och träffat Åkesson. Åkesson säger fortfarande att han vet inte vilken partigrupp han vill tillhöra. Bullshit. Han vet mycket väl. De har planer, de har strategier. Och det är där vi måste vara väldigt, väldigt uppmärksamma. Därför är det en fröjd för mig att se när vår personal inom brandkår, sjukvården går ut
Och jag är också jätteglad när vi vänder dem ryggen, när vi inte använder oss samma medel. Vi har inga järnrör. Vi slåss inte. Vi ser inte våld som en lösning. Fascismen har inga hinder. De tar gärna till våld för att få nå sina mål. Och deras mål är att ta sig in i våra demokratiska forum med ett syfte, att rasera demokratin och skapa diktatur. Och säga tydligt och klart, du duger, du duger inte. Du är funktionsnedsatt, du har ingen nytta i samhället. Bort. Du tillhör HBTQ-rörelsen, du kan inte föröka dig, du kan inte bidra till samhället. Bort. Du som afrosvensk eller afroeuropé, åk till Afrika. Eller hur? Jag som är rom har jag aldrig kunnat göra någonting. Eller hur? Jag har ingen kvalitet. Bort. Det är det här som vi måste vara uppmärksamma. Och det tror jag att många, så många fler har blivit. Det som sker nu är en politisk aktivistisk rörelse. Folk har fått nog. Och jag hoppas att det här håller ända in i riksdagsvalet också faktiskt. Ja, jag kan bli lätt långt. Tack. Jättefint. Jag ska bara först välkomna Samson Bashir. Du kan kanske presentera lite kort, Samson. Yes, först vill jag bara be om ursäkt att jag är sen allihopa. Och mitt namn är som sagt Samson Bashir och jag, vad ska jag säga om mig själv? Jag är utredare, skribent och är även just nu jurist, student. Det som jag har gjort senast är att jag har varit med och författat Afrofobi-rapporten. Och utöver det så är jag väldigt glad att vara här i den här panelen och passa på att föra fram några av våra synpunkter. Bland annat så har vi precis nyligen lanserat våra krav inför valen. Men jag kommer komma in lite mer på det senare. Okej, just nu så diskuterar vi just hur det kommer sig att de här högerextrema grupperna har brett ut sig i Europa och även i Sverige. Och vi har precis lyssnat på Soraya. Hon har förklarat hennes syn och perspektiv på varför det ser ut som det gör. Och vi har inte kommit så mycket längre än så. Så att nu tänkte jag se vem av er skulle vilja säga, fylla i, varför... Jag kan ta vidare. Kan. Bra. Men jag håller helt med det som Soraya säger. Och jag vill peka på en rapport som släpptes här om veckan av Kvinna till Kvinna och Expo. De har tillsammans gjort en utredning om hur det ser ut i de nationalistiska partierna kring deras antifeminism och deras homofobi. Det är väldigt, väldigt intressant läsning. För man ser exakt samma tendenser och hur nationen kopplas till kvinnokroppen och hur de är mot abort och hur det är liksom ett sätt att skydda liksom nationen. Och så. Den tycker jag verkligen alla ska läsa för att få förståelse för hur nationalismerna i Europa breder ut sig. Sen vill jag peka på just det som händer i Sverige idag, att rasismen normaliseras. Att det är fler och fler inom medier som bara inte bara accepterar utan välkomnar Sverigedemokraterna och snart även Svenskarnas parti som ett nazistiskt parti till olika plattformar och säger... Deras argument måste bemötas. De måste, men det stämmer ju inte. Liksom. Deras argument bemöts redan. Man måste inte ge dem en till plattform för att kunna bemöta deras argument. Och bara som ett motargument mot det vill jag bara säga att Sverigedemokraterna, det är ett parti som sitter i riksdagen som, vars partiledare har 1,1 miljon kronor i årslön för att han får tillskott från partiet. De har en hatblogg plus andra fans. De har snart två tidningar. De har massa egna bloggar, Twitterkonton och så vidare. Det finns inte, alltså man kan inte säga att deras yttrandefrihet är inskränkt. Det är helt befängt. De har otroligt många plattformar. Och det som är faran här, det är just att så många liberala företrädare tycker att det är rätt att ge dem en plattform för att sen säga... Ja, men vi ska ju bemöta dem. Men det är ju inte det man gör, utan man ger dem ännu en, alltså de får ännu en plats att komma till. Så att det vill jag påpeka. Och jag kan stanna där. Samson ville säga någonting. Ja, jag vill ta vid där också, för att jag också tänkt mycket på det där, just det här som Soraya också sa, det här med korttidsminnet. Jag skulle vilja säga att det är snarare en selektiv minne. Man väljer vad man vill komma ihåg och man väljer vad man vill inte komma ihåg.
Och det är även samma sak som Tanvi är inne på, just det här med, det finns någon form av historielöshet i vår samtid, där vi glömmer bort rasismens och nazismens tankegods och i det historia. Och det är någonting som är väldigt allvarligt, och precis som Tanvi sa, så är det ju faktiskt inte så att det enbart är de i högerextremen som använder sig av sån retorik, utan det är även liberaler som går i frammarschen därför det här med att vi måste våga prata om det, som om att det vore så att det inte talas om det. Så det är någonting som är väldigt, som sagt, än en gång farligt och som måste adresseras. Och jag är under en väldigt stark uppfattning av att det som behövs göras är bland annat, det finns många åtgärder som behövs göras, men bland annat så behöver vi åtgärda just den här historielösheten, och vi måste ha olika informationsinsatser som lyfter upp på vilket sätt det egentligen är som rasismen kom fram och även nazismen kom fram. Och även just hur det är kopplat till hur livsvillkoren, för att jag vill också påpeka att man talar ofta om rasismens frammarsch ute i Europa och syftar ofta på dessa olika högerextrema partier som faktiskt mobiliserar sig och som vi ska vara väldigt observanta kring. Men vi ska också vara observanta med att livsvillkoren för människor beroende på vilken ras som de anses tillhöra. Det håller på att bli mer och mer avgörande. Så att det, om vi jämför då med vita människor och svarta människor, så ökar det konstant idag. Och det finns ju en uppfattning annars om att vi håller på att närma oss ett samhälle som är postracialt. Och det är det som jag bara vill understryka, att så är inte fallet. Utan tvärtom så håller livsvillkoren skilja sig allt mer. Och även det hänger, precis som Tami också en gång sa tidigare, med det bild som presenteras kring kvinnokroppen. Så att dessa samband måste helt enkelt lyftas upp, menar jag. Jättebra där. Just det här att rasismen har normaliserats och att man använder sig av en retorik där kvinnokroppen liksom används som slagträ, och att kvinnokroppen ska bära upp nationen och att man ska skydda sina kvinnor, och hela den här retoriken och historielösheten som du tog upp tycker jag var väldigt intressant. Vi kommer att diskutera livsvillkoren, men först ska vi lyssna på vad Adam har att säga. Jag vill bara hålla med föregående talare. Det låter klokt. Jag vill bara påpeka att det största problemet som jag ser idag, det är inte den aktiva nya typen av rasism som existerar, att folk går och slår ner andra personer på gatan till följd av hur de ser ut eller vart de kommer ifrån, vart de bor någonstans, hur deras ekonomi ser ut. Det största problemet, det som ligger till grund till allting som vi ser idag, är de strukturella sätten folk förtrycks på. Och jag kommer ju härifrån. Jag kommer härifrån från Tensta. Jag har bott här i 30 år. Och jag ser ju ett exempel bara här. Jag känner ju inte igen någon av er egentligen. Hur många är det som bor här i Tensta idag? Det är ändå en del. Men det skulle vara, i mina ögon, mycket, vad ska man säga, mycket roligare att se, eller mycket mer fint att se fler från den lokala orten. Och lite det är det jag pratar om, för politik har alltid gjort så att separera folk från, antingen med språk eller med ekonomi eller med diverse olika demografiska inslag. Hur separerar man folket från de som är i makten? Jag har inte tyckt, eller jag tycker fortfarande inte ett dugg, att politik är intressant. Och det är inte så konstigt. Jag tycker att det är intressant hur jag kommunicerar med nästa person. Jag kommer aldrig träffa en politiker i hela mitt liv. Typ. Så känner jag. Och så känner väldigt många här. Och det är därför det inte är så stor uppslutning bland lokalbefolkningen. Och det hade varit kul att se. För det här berör ju såklart oss alla. Men man är så jävla separerad från,
från verkligheten, och det är till följd av de här strukturella förtryckningsmetoderna som existerar. Och det är där är, så att säga, nyckeln till allting. Ja, det är precis som du säger, att det är inte många kanske från Tensta som är här, men vi är två här på scenen i alla fall som är från Tensta. Och några och några till här. Och det är ju verkligen så, alltså, som ni säger, att liksom människor har tappat någon sorts tro på politiken som ett medel för att kunna förändra samhället. Och det är väldigt få personer som är egentligen involverade i de politiska partierna som är medlemmar. De har ju förlorat medlemmar hur mycket som helst. Och vi ser ju försöka att vi går framåt när det gäller medlemsantal, så det är väldigt positivt. Men ja, man kan ju se idag att det saknas vision om i politiken. Och det sorgliga är att de enda som har en vision om ett svenskt samhälle är ju SD. Det är de enda som pratar om vilket typ av samhälle de vill ha. Men de flesta politiska partier pratar inte om det här. Alltså de har inga visioner. Jag tänkte börja med Soraya där. Hur ser du på just det här, att det här visionslösheten och att människor känner sig alienerade från politiken som verktyg? Men det är ju precis det som du pratar om. Att man faktiskt inte anstränger sig för att aktivera samhällets medborgare eller invånare överhuvudtaget, utan man har en exkludering, en mental exkludering. Och så har man en avhumanisering och en, hur ska jag säga, utan att säga eller göra någonting så sker det någon slags mental överföring. Jag sköter det här. Bry dig inte. Det här angår inte dig. Förstår du? Och jag känner ju igen det. Det där är ju när man lever i utanförskap. När man inte känner en del i samhället. Då känner man inte heller. Jag vet ju själv. Alltså, min självbild var, fastän jag är född här, så var min självbild fram till för ungefär 15 år sedan att jag var en andra klassens människa. Och det spelar ingen roll hur jag gör, jag kommer aldrig kunna påverka. Det rör inte mig, för strukturerna talade så tydligt om det. Och till slut så tar man det på sig. Och så skapar man sin egen omvärld med de som man känner sig trygg med. Tills jag tänkte... Nej. Aldrig mer. Att min självbild ska bli en andra klassen. Jag är precis lika bra som någon annan och precis lika dålig. Jag är varken bättre eller sämre än någon annan. Jag är född här. Men man behöver också känna sina rättigheter. Man måste få någonstans en port in till en, vad ska jag kalla det, modernt ord, egen makt. Och det är inte så lätt att ta sig den resan från andra klassen till första klassen. Det är inte jättemånga som klarar det. Jag har varit lyckligt lottad. Och jag tror att det är för att jag föddes sån egentligen. För när jag var liten så var jag jämt under bordet och lyssnade när de andra pratade. Och när de sa, ja men han den där, han gjorde ju fel. Så sträckte jag fram huvudet och sa, ja men har ni tänkt på att det kanske beror på det och det? Alltså jag hela tiden försökte hitta omständigheter till varför människor gör som de gör. Så hemma blev jag kallad för advokaten. Så det var ganska självklart att jag skulle bli aktivist i alla fall. Men det tog sin tid. För att man... Det är inte så att man... Man blir aldrig immun mot vardagsrasismen eller utanförskapet. Men man lär sig, man hittar ett sätt att överleva. Och då blir vi, jag skapar också ett vi och dem. Förstår du, när man inte är välkommen. Men jag tänker, den här passiviteten som vi blir matade med. Och inte bara vi som lever utanförskap, även de som har privilegium matas med en passivitet. Och det är det som har varit för långt. Det har gått för långt. Det är därför som någon får komma in, tänker jag. Så ja, det är ju därför FI växer nu och det blir en rörelse. En sån här rörelse har man inte sett sedan Vietnamkriget, skulle jag vilja påstå. Och det som du pratade om innan, historien, det är därför jag menade kort minne. Alltså, det här är så pass stort, det här måste påminnas om hela tiden. Hela tiden.
Så att, och det gör man inte. För det skapas en passivitet. Alltså det är storebror, jag tar hand, så är det lugnt. Sköter ditt så sköter jag mitt. Att man tar sig från människans status som en social varelse som har behov att finnas i sociala sammanhang. Alltså man skapar en liten omvärld egentligen. Så ja. Jag vill bara lyssna på dig prata. Jag kan säga, angående det som Adam också tar upp, jag tror att det är viktigt, samtidigt som vi ser att hur välfärden monteras ner, samtidigt som vi ser hur bostäder säljs ut och så vidare, så ser vi också rörelser som står emot de här krafterna. Vi har i Stockholm har vi Megafonen till exempel, i Göteborg finns ju Pantrarna. Och så finns ju Street Garys som har fått väldigt mycket, alltså som har gjort väldigt mycket bra saker, som organiserar förortsbor lite överallt. Det är ju helt fantastiskt. Så att samtidigt som vi ser de här nyliberala krafterna som liksom försöker tära på oss som befolkning, så står folket emot det. Innan vi kommer till den här sista destinationen som är liksom USA, allt är, hela samhället individualiserat, man måste betala för allting. Liksom. Så att innan vi kommer dit så har vi folk som står emot. Och där tror jag Feministiskt initiativ är en del av det. Alltså vi har ju en feministisk vår just nu. Det är ju helt underbart. Och så. Och jag vill också tipsa om den här Husby-rapporten. Jag vet inte om ni har läst den. Jag känner mig som en riktig akademiker. Jag tipsar om massa rapporter. Men Husby-rapporten som kom ut, jättebra. Det var några forskare på Stockholms universitet som har intervjuat Husbybor och sett liksom vad tänkte de under, efter. Vad gjorde de? Vad har de för relation till polisen, till media och så vidare. Väldigt, väldigt klargörande på ett sätt som Uppdrag granskning aldrig skulle kunna göra. När Uppdrag granskning, SVTs flaggskepp, den mest resursstarka redaktionen i Sverige, väljer att smutskasta Megafonen liksom, som en del av det civilsamhället vi har i förorterna, utan något konkret. Liksom. Det är ju otroligt, otroligt problematiskt. Ja, du ville säga någonting, Soraya? Ja, jag tänkte bara kommentera. Ni får gärna räcka upp, alltså, ja. Vifta lite om ni vill komma jag in. Jag tänker så här, det här blir så himla tydligt vilka områden som har varit oprioriterade både ekonomiskt, socialt och politiskt. Och när då dessa vi har ju sådana områden i Göteborg också där man faktiskt ser fritidsgård finns inte, husen har alltså ingen renovering, husen förfaller, människorna med husen så att säga. Till slut när människor gör uppror, det här är inte okej, för man tar spårvagnen typ 10 minuter i Göteborg, så kommer man till en helt annan miljö där det sätts blommor, alltså man gör fint. Och det sätter sig också hos mig. Jaha, de får blommor, jag får ingenting. Jag är inte lika mycket värd. Det, alltså, det är budskap hela vägen, strukturella budskap hela vägen som faktiskt skapar. Och det skapar också att de som får blommorna tar sig rätten att vara privilegierade. Och faktiskt kanske inte åker ut där man inte gör någonting. Och det är ett sätt att hålla dem i schack också. Och det är synd, men jag tror att de växer, den rörelsen, jag tror att folk börjar ställa sig upp nu. Och det är väldigt häftigt att den rörelsen är igång nu. Och vi har varit en del i den. Jag träffade Pantrarna för jag tänkte så här. För min son, han har många kompisar och en del av dem är anarkister. Och deras sätt att protestera är att inte rösta alls. Och då tänkte jag, oj shit, nej, det går ju inte. Jag måste få träffa. Jag måste träffa. Så jag gick till stan, vi fikade och så kom det några stycken och en särskild, nej, aldrig, jag skulle aldrig, inte till det här etablissemanget, vad bra, sa jag. Då spelar du Sverigedemokraterna rätt in i händerna, sa jag. För den procenten som de får, så att de får 10, väger 20-30. Bara för att du inte röstar. Tycker du att din protest har någon verkan? Tänkte jag, nej. Så tänkte jag, för jag jobbar med en fredsforskare, Hans Abrahamsson i Göteborg, med olika projekt. Och där vi har haft kontakt med Pantrarna. Och så jag ringde till honom. Jag måste få träffa dem. Så jag åkte ut till Angered Arena.
Och så träffade jag pantrarna. Och så sa, ni behöver inte rösta på FI. Bara ni går och röstar. Ni har 4 år på er att bilda ett eget parti om inte ni tycker om något av de som finns idag. Ni är tillräckligt många. 1000 personer bildar ett eget parti. Gör en röst hörd. Jag har varit där ni är. Och insett efter att jag har blivit 57 år att det är bara genom politik man kan förändra. Så. Ja, eftersom vi har tagit upp megafonen så måste jag också passa på att prata om att vi kommer hålla ett samtal om en vecka, det första juni, där vi kommer prata om just makt. Och vi kommer diskutera bland annat det faktum att vi ser, som Tavin sa, att människor som är rasifierade svenskar tar allt mer plats i samhällsdebatten. Vi ser det inte bara i debatten men även i musiken, så kulturellt men även politiskt så tar vi mer plats. Men samtidigt som vi tar mer plats och samtidigt som våra röster hörs något mer än tidigare, så är det ändå så att parallellt med det så har vi mindre och mindre möjligheter. Och det är en kontrast som måste kunna åtgärdas på något sätt. Och vi har ju, ja, som Tammy sa en gång, en folkrörelse som har inte bara en utan flera olika, ska säga. Men bland annat då megafonen och pantrarna och även flera som har varit ute och arbetat för våra rättigheter med läxhjälp och så vidare. Men det som vi kommer att diskutera är på vilket sätt kommer vi kunna ta och omsätta detta folkrörelsearbete i att just ha även bättre livsvillkor. För det är nog dit som vi vill landa. Vi vill ju förbättra vår vardag. Och det måste ju ske, så som Soraya sa också, genom att vi engagerar oss på ett eller annat sätt politiskt. Och därför så är jag också väldigt glad att Soraya visar oss ett gott exempel. Det var långt förbi det som jag tänkte säga. Kör vidare. Okay. Nej, men alltså, vi har tagit upp väldigt mycket av det här med, alltså, vi har kommit in nu på livsvillkoren. Alltså att just som du sa också, Samson, att samtidigt som många rasifierade blir synliga så har livsvillkoren försämrats för väldigt många. Välfärdsstaten nedmonteras. Resurser i alla de här olika så kallade förorter har liksom dras in. Och människor gå på knäna, och nu så finns det en, man kan säga, en revolution, så att människor går upp och ändå aktiverar sig trots att de kanske inte är medlemmar i politiska partier, men de bildar ju sina egna organisationer som en kraft, en egen kraft, en egen, för att verkligen ha den egen makten, som du sa, definiera sig själva. Hur ser det ut här i Tensta, tänker jag? Jag tycker det var väldigt bra att du tog upp det här med att hur ska man kunna nå flera personer för att kunna vara intresserad, eller liksom, hur ska man nå personer i området för att de ska kunna vara mer engagerade i politiken? För att jag tror att ofta så gör man inte tillräckligt, och att människor känner sig redan väldigt, de känner att politiken inte är för dem, precis som du sa, vi sa att strukturerna redan hindrar dem i vardagen, vilket gör att de inte känner att de är en del av det här samhället. Hur ska man kunna bryta det här? Är det någon som har... Hur ska man bryta... få folk inte... att vara mer engagerade, är det du menar? Ja, att folk känner sig inte delaktiga för att man, liksom, politiken angår inte dem någonstans. Man pratar ju inte om deras livsvillkor och livssituation. Alltså man pratar ju om deras livsvillkor och deras livssituation och har det som en punkt på programmet, såklart. Och det görs ju mycket, alltså det är bara att kolla ut för fönstret här. Det är ett fint område. Folk bor bra, det finns en stor gemenskap. Allt det positiva som man vill att ett samhälle ska inneha. Men däremot så tampas folk här borta med en jävligt destruktiv självbild. Och den här självbilden är någonting, man kan gå ner och fråga en 12-åring här på torget, liksom, vad tycker du om politik? Och den kommer säga, ja, men, jag vet inte, vadå politik? Man kan fråga en 18-åring samma sak, de kommer säkert inte ens ha bestämt sig vad de ska rösta på, för att det angår inte dem. Och med det menar jag att det finns en självbild som har installerats hos oss,
som har pågått hur länge som helst och som fortfarande pågår. En självbild som berättar att man är en andra klass invånare. Ur ett ekonomiskt perspektiv, ur alla perspektiv som det går, så att säga. Så man kan i slutet av dagen, ifall man är tillräckligt duktig, så kan man tjäna tillräckligt mycket pengar för att flytta till söder. Men man kommer fortfarande vara en andra klass invånare. Och det är ju ett problem. Och det är det som man måste komma förbi. Man måste på något sätt ändra den här självbilden för att skapa ens en vilja att vara engagerad överhuvudtaget. Så självbilden är ju steg ett här. Hur får man folk att se annorlunda på sig själv? Och det kan jag säga ur personlig erfarenhet. Det var det som var anledningen till att jag tog namnet Adam Tensta överhuvudtaget. För jag satt på Google en dag och så sökte jag på Tensta. Och det första som kom upp, det var så här, socialbidrag. Andra var brottsstatistik. Andra var, det tredje var värdetransportrån. Alla så här väldigt negativt laddade ord. Och då tänkte jag, fan, om det är det här allt folk på utsidan vet om Tensta, det är allt de får höra i media, att när Palme dog, när han blev skjuten, så var det en insändare som skrev att rånaren eller mördaren åkte i riktning mot Tensta. En ganska absurd och överdriven bild på något sätt. Och det här är ju någonting som har växt vidare. Så det gäller, hur kommer man förbi det här med självbilden liksom? Hur kommer man förbi det? Och det sättet man kan göra det på är att bygga profiler från området som vet hur man ska ta sig därifrån. Och då menar jag inte ekonomiskt, utan vem kan göra den här klassresan? Vem kan bli ett institut i sig själv? Vem kan bli nästa Zlatan? Eller vem kan bli nästa Henke Larsson eller Martin Dahlin? Vem kan visa vägen för den andra personen som inte tror att det kan gå? Så kopplat tillbaka till att jag såg de här negativt laddade orden här på Google, då tänkte jag, fan, det här är någonting som folk tror om oss, något som folk tycker om oss och någonting som folk känner om oss som bor här borta. Då måste ju även vi känna det. Vi kommer ju automatiskt att påverkas av den här bilden. Så det blir lite som en självuppfyllande profetia, även fast jag vet, så jag visste när jag växte upp att allting här var faktiskt inte negativt. Det visste jag ju. Men det är många som påverkas av det. Sen så har det ju också mycket att göra med vad definiera här. Vad är egentligen problemet? Vad tycker vi problemet är här i Tensta? Är det att folk står vid tunnelbanan? Är det droghandel? Är det värdetransportrån? Eller är det arbetslöshet? Alltså liksom, vad är problemet här? Det är det vi måste definiera. Bara definiera. Ja. Det är det handlar om. Samson och sen Soraya. Ja, jag vill bara kommentera det här med självbild också. Vi har läxhjälp varje lördag. Jag är helt inne i min egen hand. Vi från Eritreanska studentassociationen har en läxhjälp på Folkuniversitetet varje lördag från 1 till 5, så ni får jättegärna rekommendera folk att komma dit. Varför jag nämner det är för att där så har vi ett tillfälle att prata mycket med de elever som kommer in, och dels är det också så att de får se att det finns människor med deras ursprung som faktiskt pluggar på högskolan. För alla som är pedagoger på läxhjälpen är själva studenter från högskolan. Så att de får se att det liksom rent praktiskt går att studera på högskolan. Så att det är en självbildsmekanism som vi försöker att bidra med. Men någonting också som framkommer nu senast när jag, i lördags faktiskt. Det var en elev som ville ha hjälp med en svenska uppgift. Och uppgiften var att hon skulle beskriva, jämföra svenska med hennes hemspråk, med hennes första språk. Och så frågade jag, men det här andra språket, tigrinja,
behärskar du det? För att hon ställde mig massa frågor om, men hur är det med, alltså hon kände inte själv till hur hon skulle kunna presentera en jämförelse mellan tigrinja och svenska. Men så frågade jag, men är det inte så att du, vilket språk tänker du med? Vilket språk är det som du behärskar bäst? Svenska förstås. Men är det inte då så att tigrinja är ditt andra språk? Jo, det är det väl i så fall. Men så frågade jag, hur kommer det sig, har du invandrat? Liksom, är du född här? Och det visade sig att hon är född här. Och sen så frågade de andra också i gruppen. Och det var många som var där. Och alla förutom en gick på svenska som andra språk. Och alla är födda här i Sverige. Och kan knappast tigrinja. Så att det är också någonting som pådyvlas ifrån samhället. Att det som du sa, Soraya, så att man pådyvlas en identitet om att man inte faktiskt hör hemma här. Att det finns något annat som man egentligen ska knyta sig an till mer än sin verklighet här och nu. Så det är någonting som jag tror att, jag vet inte om ifall FI vill ta upp den tråden eller andra politiska organisationer, men det här med svenska som andra språk, det måste verkligen tas tag i. Det är någonting som jag tycker bidrar till den här idén av att man inte tillhör Sverige. Och sen så vill jag också prata om samma session faktiskt, så tog vi upp det här med Husby, för många är från Husby. Och det som var väldigt positivt var att de berättade för mig, för istället för att göra sina läxor så kollade de på datorn, så frågade jag vad det är de håller på med. Och så var det att de kollade just på den här dokumentären som var här om veckan på Uppdrag granskning. Och så frågade de, vad tycker ni om det och så vidare. Och det som var glädjande var att de gav mig en väldigt postkolonial redovisning för situationen och berättade för mig hur det här inte alls stämmer överens med hur det faktiskt är i Husby. Och de berättade själva för mig hur de i sin omgivning, det visade sig att vissa av dem pluggar på Östra Real, hur deras klasskamrater har den här bilden av att de skulle vara stenkastare och så vidare, och hur de dagligen får berätta om att så inte fallet, och de får vidga deras klasskamraters vyer. Men poängen som jag vill göra här i alla fall att trots den här enorma, jag vill säga att den är enorm, den här idén om att man inte skulle vara svensk pådyvlas, så är det ändå så att ungdomar organiserar sig. Vi pratade precis om megafonen, vi pratade om pantrarna och så vidare. Men vi kan också prata om Alby inte till salu. Där det var en mycket Alby inte till salu. Där det fanns en mycket bred rörelse. Folk engagerade sig som sällan tidigare. Men deras motståndare blev politiker. Kommunpolitiker som ska engagera dem. Så att det jag har sagt med det här är att utöver självbilden så är det också så att de som faktiskt organiserar sig och försöker ta tillvara på sina rättigheter, de blir utsatta för en strukturell diskriminering politiskt sett. Så det är även det vi behöver tänka på. Jag vill bara gå, innan du kommer in där, jag vill bara gå vidare för att vi ska röra på oss lite här. För att det är ju, vi ska ju prata om liksom politiken utifrån ett EU-perspektiv också. Jag menar, om folk känner sig, som ni säger, de känner sig marginaliserade, eller de är marginaliserade, strukturerna hindrar dem att ens komma in i samhället och vara liksom samhällsmedborgare som alla andra. Och vi har kvar då den här strukturella diskrimineringen, strukturell rasism, samtidigt som vi har högerextrema grupper. Så det menar, det är skarpt läge, som man brukar säga, från feministiskt initiativ. Och de som får bära effekterna av allt det här, det är människor som är rasifierade eller människor som inte anses vara liksom eller svenskar, om man säger så. Men jag menar just det här att EU i sig är också ganska långt borta för väldigt många. Det är inte många som ens har varit i Bryssel. Så. Och jag menar, om det är svårt att engagera människor i den nationella politiken, hur ska man engagera människor i EU-politiken överhuvudtaget, så att de känner att det är också en del av, de har också liksom makt och inflytande att påverka EU-politiken?
Det är ju inte det som vi har diskuterat nu, det är ju inte bara i Sverige. Det ser ju likadant ut i alla utav Europarådet eller EU:s medlemsländer. Det som jag för att komma tillbaka, för det är precis samma struktur och samma problem oavsett vilket land du använder dig i Europa. Det är just det här självbilden som vi har varit inne på, det strukturella. Det är också att politiken tar inte ansvar. Vi ses inte som en samhällsfråga. De vägrar att äga frågan om vår framtid. Utan den ska vi lösa själva. Förstår du? Romerna har problem. Ja, det är romernas problem. Det ska de lösa. Alltså det är inte romernas problem. Det är en samhällsfråga. Samhället har problem. Och det är det som jag brukar säga ofta. Man pratar om svaga grupper. Man pratar om funktionsnedsatta. Man pratar om hbtq-rörelser. Man pratar om kvinnor. Man pratar om etniska grupper. Som svaga grupper. Istället för att faktiskt vända på perspektivet. Och prata om att det finns, alltså att det är svaga strukturer i samhället. Skyddet är inte likadant. Och därför så tänker jag så här att politiken kan möta och inte jobba för någon utan med, bjuda in. För jag tror att det är ganska många här ute i Tensta eller i Angered hemma i Göteborg. För jag märker ju det. Jag ser ju inte romsk ut. Det är ingen som ser det om inte jag säger det. Men jag märker ju att om jag går ut och pratar med dem så alla vill prata om sin framtid. Och de vill vara med, såklart. Men om jag ska komma dit och tala om för dem att jag sköter politiken för dig, ta det lugnt. Alltså det är ju en exkluderande politik. Och så är det ute i hela Europa, ska jag säga. Så jag tycker så här att jag är väldigt glad och tacksam, för jag ser inom feministiskt initiativ och den feministiska dimensionen och feministiska våren att där finns inga gränser, där finns inte, det är inte byggt på sån struktur att en svensk tjej skulle vara mindre eller mer värd än du eller än vad jag eller en hbtq-person. Alltså, vi har kommit till en nivå där vi förstår att allting som vi utgår från måste faktiskt bygga på de mänskliga rättigheterna. Där alla ska vara lika mycket värda. Annars kan man inte kalla sig för en demokratisk parlament. För en demokrati som inte är grundad i alla människors lika värde kommer aldrig att kunna förändras. För det handlar om jämlikhet, jämställdhet, transparens, inkludering, ansvarstagande. Alltså det finns principer och vi har signerat och det är dags att det går från ord till handling. Det behöver bli praktisk verkstad. Vi kan sitta och studera, vi har studerat allmänna förklaringen i 66 år nu. Och hela samfundet var överens om det. Det är ett starkt politiskt dokument, det är inte juridiskt bindande. Men utifrån det dokumentet så har det kommit fram konventioner. I Sverige så är Europakonventionen inkorporerad i svensk lag till exempel. Och den är grundlagsskyddad. Och i andra formen där så står allting där. Men så det som vi pratar om diskriminering, det är bara uttryck. Jag brukar alltså när det gäller romer i alla fall som jag säger då antiziganism kan jämföras med antisemitism. Diskriminering är ett uttryck för hur det ter sig. Det finns fler uttryck, det finns tysta uttryck, det finns hatbrott. Men alltså den ter sig på olika sätt. Och vi som är utsatta, vi är fingertoppskänsliga. Och sen så finns det hur mycket människor som helst. Som inte kan förstå det här problemet men som vill göra något åt saken. Och det är de som reser sig med oss idag. Sverige är ett gott land. Jag måste säga det, Sverige är ett gott land. Sverige vill inte ha det så här. Men de är också slavar för en politisk strukturell avhumanisering, avpolitisering. Förstår du? Det jag vill komma till egentligen är att det handlar ju väldigt mycket om makt. För att kunna vara involverad i politik så handlar det om att du har makt att kunna att livsvillkoren tillåter att vara en del av den här maktapparaten. Och det kan vi bli när folk kommer ut och erbjuder, hallå, hur skulle du vilja ha det? Hur gör vi det här tillsammans? Det ska hända att jag ska göra det något för dig. Jag ska inte stå i underläge
i en position där någon ska hjälpa mig. Okay. Jag vill hjälpa mig själv. Kan man säga, har de politiska partierna gjort tillräckligt då för inkludera människor, rasifierade personer in i politiken så att de kan vara med? Nej, och det påverka. Gör inte de organisationer, människorättsorganisationerna heller. Röda Korset, Rädda Barnen. Hur många är det utav oss som jobbar där? Förstår du? Representationen ser annorlunda ut och det är där det behövs förändras. Tack. Bara en kort kommentar, och jag tror att det sammanfattar mycket av det som jag tycker är problemet också. Och det är att vi som är rasifierade och diskriminerade ofta är omtalade men väldigt sällan tilltalade. Ja, bra sagt. Och bra sagt. Jag vill gå in på en, gå tillbaka och sen komma tillbaka till EU sen. Så här, jag är uppvuxen i norra Botkyrka i Norsborg, och när jag växte upp så var Latin Kings liksom den stora förortsrösten, kanske den enda förortsrösten, och var liksom hjältar för oss. Och när jag tänker på dem så tänker jag på hur mycket politiskt de faktiskt gjorde. Och det är därför jag tänker så här, när Adam säger att så här, ja, jag är inte intresserad av politik, så egentligen är allt du gör är politik. Just din musik är politisk i sig. Namnet Adam Tensta, du sa det själv, och att du jobbar med inflytande på olika sätt. Det du gör är absolut politiskt. Och det vi ser inom svensk hiphop just nu med Redline Records och alla de rappare som kommer upp nu, otroligt viktig politisk mobiliserande kraft. Och Feministiskt initiativs valskiva, hur fantastiskt som helst. Jag loopar den på Spotify om och om igen. Det är jättehäftigt. Adam Kanyama också från Norsborg, riktig hjälte. Så det vill jag säga om det, musiken som politik. Men sen i somras så stod jag i Almedalsveckan. Det är så här politikervecka där massa politiker och lobbyister och PR-folk, journalister samlas och festar typ. Jag tycker inte att någonting särskilt konkret kommer ut från den veckan. Men där stod jag första dagen på Sverigedemokratisk ungdomsseminarium i någon slags ruin. Och så kommer det in fyra män som är klädda som att de är i en Dressman-reklam. Och det är representanter för ungdomsförbunden för de nationalistiska partierna i Europa. Det är FPÖ i Österrike, Flams Belang i Flandern i Belgien, och så är det Front National som är Marine Le Pens parti i Frankrike då. Det är helt sjukt. De står där framför, ja, mest SDU-are då, men de står där och säger att EU är dåligt, men vi tänker skapa ett eget EU. Vi ska skapa ett nationalistiskt samarbete. Och det handlar ju om att de vill ju få bort människor som avviker från normen liksom. De pratar om europeiska värderingar, men de vet ju inte ens, de kan inte ens definiera Europa. Häromdagen var det ju Erik Almqvist som skrev på Twitter att han hade lagt ut en karta. Han är med i Sverigedemokraterna då och flyttat till Ungern. Han lade ut en karta och sa att det här är de länder i Nord- och Centraleuropa som står mig närmast. Jag vet inte ens vad det betyder. Men han hade skurit av halva Storbritannien, halva Belgien. Det var jättekonstigt. De har ingen förståelse för vad EU är egentligen, eller Europa liksom. För rätt som det är så definierar de ut Grekland som Europa. Och ska Turkiet komma in i EU eller inte? De har nog ingen åsikt om, de tycker nog inte att Turkiet ska komma in för att det bor muslimer där. Det är ju nog framförallt deras största invändning. Sen har jag massa andra invändningar såklart, men det är intressant att se liksom hur de här nationalistiska rörelserna håller varandra om ryggen och hur de växer och hur deras ungdomar hjälper dem. Därför tror jag att våra ungdomar måste vara en motkraft till det också och lyfta fram ungdomars perspektiv, ungdomars frågor. Och särskilt, det är otroligt häftigt att se hur många skolelever som ställer sig och vänder ryggen mot SD, blockerar SD och så vidare. Jag tycker det är jättehäftigt att se hur många som protesterar faktiskt. Ja, det är härligt. Det är väldigt, det har varit en fantastisk våg av protester och demonstrationer runt om i hela Sverige som stärker nog alla som jobbar med de här frågorna att visa att vi är flera än de som vill förändra Sverige till det sämre för oss. Så där, du vill säga någonting? Ja, jag tänkte bara säga det.
det som jag har saknat tidigare, det var, har just varit kultur, vad ska man säga, kulturrepresentanter. Och nu har vi fått med det. Och jag brukar alltid jag tänker alltid lite tillbaka på USA medborgarrättsrörelsen. Det var tre krafter. Det var Malcolm X, det var Martin Luther King och så var det Motown Sound. Alltså musiken. Alltså bara musiken hade inte fixat det, utan det var de här tre olika krafterna som hade ett skithäftigt samarbete. Så. Och det var det som gjorde det, förändring faktiskt. Sen att det inte har blivit 100% bra. Men det var det, alltså krafter från alla håll måste komma till. Och det är det jag tror att då blir politiken så att wow, därifrån. Jag menar, det var okej att dansa till James Brown. Eller hur? Det var okej. Och när han säger I'm black and proud, då alla stod upp, eller hur? Och så står Martin Luther King och så ger han världens kärleksbudskap också. Alltså, det behövs olika krafter, förstår ni? Och det är det som jag känner är på gång här hos oss i Sverige. Så när jag får intervjuer från tidningar i USA och säger, vad gör ni i Sverige? Har ni blivit going crazy, feministic political party liksom? Vad händer? You're creating history. Yes, of course we are. Du vet, det sker någonting nu och det är där vi måste värna och ta hand om. Så självklart ska vi in i EU och påverka. Sen får vi tycka vad vi vill om EU. Men nu finns EU sedan 20 år tillbaka och vi måste kunna göra det bästa av situationen. Och som du var inne på förut, de olika nationalistiska fascistiska partierna, gyllene gryning. Eller hur? Det låter himla positivt. Det ger en vacker bild. Eller hur? Men det är en vacker bild. Och det är det som är budskapet när det finns visionslösa politiska partier. Så kommer någon och säger gyllene gryning. Alltså mentalt, vad det gör till människor. Eller hur? Så att, ja, jag glömde vad jag skulle säga. Får jag bara fråga dig, varför tror du att just det är den feministiska revolutionen, att den sker just nu? Varför tror du att det är den här feministiska revolutionen eller den här feministiska, att det är den antirasistiska feministiska kraften, kan man ju säga, för att det är ju både antirasism och feminism sammankopplat. Som, ja, men jag tror att fler och fler har förstått vad feminism betyder. Att det inte handlar om att kvinnor ska ta över makten och slakta männen, utan jag tror att de fler och fler förstår vad vi vill ha är jämställd makt. Det är 50-50. Det är inte mer och det är inte mindre. Och om 52% av befolkningen som är kvinnor fortfarande inte har alltså någonstans jämställda villkor, så då är det ett sjukt samhälle. Och när vi också då säger att vi är de direkta motståndarna till rasisten, just för att nazismen och rasismen, deras bärare av deras ideologi är kvinnan i centrum. För de ska fostra pojkarna till att bygga muskler. De ska fostra pojkarna att försvara familjen, gården, landet, fosterlandet. Medan kvinnorna då ska fostra döttrarna till att serva männen så att de blir stora och starka mentalt och fysiskt. Alltså det är ju deras ideologi, det bygger på det sättet. Så självklart är vi en naturlig motkraft. Och fler vet det här. Och jag tror att det är 50:e timmen nu. Fler och fler människor förstår vart det bär hän. Vilken framtid som går oss till mötes om vi inte agerar nu. Det den våren som är. Och att feminismen inte är farlig. Utan feminismen jobbar för jämställdhet, jämlikhet. Oavsett kön. Oavsett orientering. Oavsett funktionshinder eller nedsättning. Oavsett, vi vill ha alla människors lika värde. Det är grunden för en demokrati. Så jag tror att det är det som ett uppvaknande har skett i sista timmen. Ja, Samson. Ja, jag tror också att det handlar om att det är ett utfall alltså på frågan varför det finns en feministisk våg, om det var
så du ställde frågan, som är starkare nu än tidigare. Jag tror att det handlar om att det är ett utfall av många års kamp och även en kunskapsproduktion som har fått ett visst fäste i Sverige. För jag tror inte att det är en slump att, för vissa är väl så ändå att FI har störst stöd i högskolestäder. Att det finns en samband mellan storstäder där det finns högskolor och universitet och stödet för FI. Och jag tror inte att det är en slump. Jag tror att det handlar om att vi är ändå uppvuxna. Så den här generationen är ändå uppvuxna med att det är en självklarhet att kvinnor och män ska ha samma rättigheter. Vi har fått lära oss i skolan. Det är ju inte så att det har omsatts i praktiken, självklart. Vi är fortfarande... Och jag tror att det är det. Att det faktum att vi har lärt oss att det ska vara så, men att det inte är så. Den kontrasten gör att till slut har vi liksom fått nog, helt enkelt. Och det blir lättare att kunna mobilisera oss kring den frågan. Och det tas också tillbaka till det här som vi talade om tidigare. Det här historielösheten kring rasism och nazism. Alltså att man har någon form av nästan narcissistisk demokratisyn idag, där man är så självbelåten i en viss utsträckning, så att man tror att det som har hänt tidigare kring rasism och nazismens framfart, att det inte kommer ske idag, och att det inte finns sådana strukturer i samhället idag. Och när jag säger så syftar jag ju förstås på den som man ska säga mainstream diskursen. Jag menar ju inte att alla här har den tendensen, utan jag menar bara just mainstream-diskursen. Så att jag tror att vi ska inte underskatta just kunskapsproduktion. Ja, jag tänker så här. En sak som lyfts upp i den här rapporten av Kvinna till kvinna, som heter Folk, familj och fosterland. Det är lite rolig titel, för det är precis vad de här nationalistiska rörelserna handlar om. Och det är att, att de ser nationen som jämställd per definition, alltså de här rörelserna. Sverigedemokraterna säger att Sverige är ett jämställt land, vi har en jämställd kultur. Det är de andra som kommer utifrån som inte har det. Och det är de som vi måste stoppa och så vidare. Så de laddar svenskheten med jämställdhet. Men det man gör då, det är att man glömmer bort kampen för jämställdhet. Hur man under 1800-talet, 1900-talet, hur kvinnorörelserna har byggts upp, hur arbetarrörelserna har byggts upp och kämpat för de rättigheterna som vi har idag. De har aldrig kommit som en självklarhet. Och på ett sätt är den här vågen av feminism idag ett resultat av det också. Och det är viktigt, alltid viktigt att ha med sig, att aldrig glömma de som har byggt upp det här liksom. De som kämpade på 70-talet, 80-talet, 90-talet till idag. Så. Jag vill bara lägga till att också stora skillnaden är att det är egentligen bara feministerna som har gått ut i valrörelsen med att prata om antirasism. Alltså som en, liksom en huvudfråga. Alla andra partier lovade för 4 år sedan att de tänker motarbeta SD och kämpa mot SD. Och nu i valrörelsen är det ingen som har gjort antirasism till en huvudfråga. Så att de har ju, det är liksom, det är också det där, det är kombinationen feminism och antirasism som är väldigt speciellt, tror jag. Eller hur ser ni på det? Ja, och det, och så är det i hela Europa. Man är alltså rädd att förlora röster, förstår du? Och då kan man inte tala om sånt när man ser att folk tycker nog så. Och när media ställer frågorna, tål vi mer invandring? Eller har jämställdheten gått för långt? Alltså hur man ställer frågorna spelar väldigt mycket roll. Och jag tänker också det att inom EU, vad kan man göra? Alltså staten har ju sin nationella suveränitet. Men det finns ju vissa områden inom EU där man faktiskt ska påverka. Arbete som parlamentariker är ju mest påverkan och opinionsbildande arbete. Och naturligtvis utskotten och där man driver frågor och sådär. Och inför beslut. Men det som Feministiskt initiativ har lyft är just det du säger. Det här att vi har sagt, Sverigedemokraterna till exempel, de är rasister. De är inte främlingsfientliga.
Det är stor jäkla skillnad på att vara främlingsfientlig och rasist. Och jag kommer ihåg när de kom in i riksdagen, var det 5 år sedan, 4 år sedan? 2010, ja. Då var det någon som sa så här, en känd politiker, ja, vi får väl acceptera det här då och respektera svenska folkets röster. Där sänkte man i nivån direkt. Istället för att säga, tyvärr, vi kommer aldrig att respektera eller acceptera det här. Så borde det ha varit. Verkligen. Du vill säga någonting? Vill du säga någonting? Nej. Nej, men hur, nu, för att det finns också just det här, de strukturella problemen, strukturell diskriminering som gör också att vi har ju väldigt segmenterad, ett segmenterat samhälle där folk inte, där vi har liksom ett klassamhälle också, det får man ju inte glömma. Och att det har ju varit väldigt mycket diskussioner hur pass klass diskuterar, alltså hur pass mycket klass har vi. Därför att klass är en väldigt viktig fråga för folk som är, som inte kommer in i samhället och som är marginaliserade. Kan ni, är det någon här som vill ta upp klassfrågan? Man ser att liksom vi inte tar upp klassfrågan tillräckligt mycket. Men med tanke på de diskussioner vi har haft nu här om strukturell diskriminering, att folk inte kommer in och i samhället och livsvillkoren försämras för människor och så vidare. Ja, men alltså, jag tycker ju att vi absolut gör det, även om vi inte uttrycker just det begreppet. Men det är ju inbakat när vi pratar om jämlika. Vi pratar ju om socioekonomiska förhållanden som inte är en diskrimineringsgrund, men som kanske borde vara det, till exempel. Eller vad du har för namn, till exempel. Eller var du bor, vilken bostadsadress har du när du söker ett jobb. Och så kommer det någon från Tensta som söker, som har lika kvalificerad utbildning, och så kommer det någon från Södermalm. Som, vi säger de har samma utbildning. Det räcker med adressskillnaden. De kommer heta Kalle Svensson båda två. Det räcker att tjänsta. Förstår du? Så att vi pratar väl absolut om det när vi pratar jämställdhet. För där ingår ju kvinnor som ensamstående kvinnor till exempel. Har mycket lägre inkomstkälla, klass. Och sen får vi, och när man är funktionsnedsatt till exempel, när man är beroende av en pension eller stöd, när man är arbetslös, ungdomar som ska ta över framtiden, där man vägrar ge arbetspraktik eller jobb på grund av att man har ingen arbetsvana. Men när ska de få det då? När ska man få det? Så att jag tycker att förstår man inte det, då är det inte fel på oss, utan då är det fel på de som inte förstår det, att det är inkluderat i vår politik. Jag vill bara tillägga också det som Adam sa, att man kan flytta från Tensta. Till exempel, jag har ju bott i Tensta, gått på Tensta gymnasium, sen gått läst i Lund. Och nu bor jag inte i Tensta längre, men man kan flytta från Tensta, men rasismen kan man inte skydda sig från. Alltså, afrofobi är man ju utsatt för. Jag är utsatt för afrofobi vart jag än går. Det spelar ingen roll vilken position jag är, vilken klass jag tillhör. Hudfärgen har man med sig liksom. Det är den positionen jag har. Så att, och plus att som kvinna så kan man bli utsatt för våld oavsett vilken klass man tillhör. Vi har alla de här våldtäktsdomarna som har pågått, som är också oberoende av klass, misshandel. Det finns väldigt många frågor som är liksom skär igenom höger och vänster skalan och som kvinnor får dras med. Lönediskrimineringen finns ju på alla nivåer i samhället. Och sen är det ju också så att gärna ska vi agera som alibin för en god politik. Ja. Ja. Mm. Och tyvärr så finns det ju de utav oss som gör det. Tyvärr. Tyvärr. Ja, jag tänkte precis på det här. Jag tänkte komma till det tidigare, men det, ofta så hamnar vi, kanske vi just, och pratar om förorterna i Sverige. Men vi måste också prata om landsbygden i Sverige, eller det man kallar landsbygden. Och egentligen alla städer, orter, byar i Sverige. För det vi ser är stora fabriksnedläggningar, stora varsel, jättemånga arbetsplatser som läggs ner liksom, systematiskt. Och det här
det här är ett stort problem för att människor blir arbetslösa. Och med den här arbetslösheten som drabbar människor som kommer från det man kallar arbetarklass, så tror jag då att rasismen också växer som en konsekvens. Så att klassklyftorna, att motverka dem, är i sig en antirasistisk åtgärd. För det kunde man förbättra samhället ur ett klassmässigt perspektiv, så skulle man förhoppningsvis också hjälpa människor att ta sig ur liksom, en sämre position eller startposition. Och där tror jag att fackföreningsrörelsen har väldigt mycket, dels väldigt mycket makt, men väldigt mycket kraft, och de gör mycket. IF Metall hade kongress till exempel förra veckan, och eller i helgen. Och där på i inledningstalet så berättar deras ordförande Anders Färbe hur vi måste vara tydliga att Sverigedemokraterna är ett rasistiskt parti, och att liksom deras parti är antifacklig, eller ja, deras politik är antifacklig. Transport är också ett sånt fackförbund som uttalat sig väldigt starkt mot Sverigedemokraterna, och till och med sagt att deras förtroendevalda får inte vara förtroendevalda hos oss. För att fri rörlighet är liksom hela poängen med vår bransch. Och där måste vi, alltså vi måste trycka på dem att vara ännu mer tydliga hela tiden, och alla fackförbund. För att de har den här, alltså många av dem har den här makten, särskilt de största då. Och därför är det glädjande att se hur de markerar. Och sen så hoppas vi att det sker i aktiv politik. För att det räcker inte med att prata om internationell solidaritet längre. Vi måste praktisera det också. Praktisera det är viktigt. Ja. Samson. Yes. Jag vill bara först säga att jag inte håller med om din analys. Det första delen där. Så att jag vet inte ifall vi även ska debattera lite här. Men, för jag tror inte att det är så att rasism är ett utfall av ignorans. Jag tror inte att det är naturgivet att om någon är fattig så kommer en viss, vad ska man säga, preposition mot människor av annan hudfärg. Utan det är något vi har lärt oss. Så att därför skulle jag alltid gå tillbaka till just det här med kunskapsproduktion. Vi har lärt oss det. Jag har bott i landsorten i 10 år och har en nära personlig erfarenhet av hur det var. För jag bodde även där under just 90-talet. Min uppfattning var inte så att någon som var ignorant per automatik på något liksom naturgivet sätt skulle också vara rasistisk. Så just som jag sa då, just med kunskapsproduktion. Och sen så vill jag också bara bemöta det här med den kritiken som har riktats mot FI om att klass inte finns med i FIs analys. Det är också något som jag uppfattar som har undertoner av en patriarkal och rasistisk underton. Som att genusfrågan eller rasfrågan skulle vara något som är isolerat ifrån klass. Utredning efter utredning visar ju att de som är mest utsatta för just de strukturer som klass är just kvinnor och rasifierade. Så att jag tror att det mer handlar om någon form av strategi att försöka manipulera ut FI än någonting annat. Och sen så tror jag också att det kanske är att man inte vill. Alltså man, för mig, när jag hör det där, så det jag hör det är att vi ska minsann bara prata klass. Ingenting annat. Sorry. Det jag hör när den kritiken framförs, det är att de säger vi ska bara prata klass, ingenting annat. Det är ingenting som berör oss. Just därför ska vi bara gå tillbaka till det här som vi alltid har talat om, klass. Jag tror också att det faktiskt är en av FIs framgångsrecept. Det faktum att nu är jag kanske lite politiskt färgad, men jag tycker att FI har en intellektuell överskott där och har förstått sig på att det problem som vi har i vårt samhälle är just intersektionell i sin struktur. Vill du tillägga någonting på det? Ja, jag vill bara tillägga. Vi pratar ju ekonomi, en jämställd och jämlik fördelningspolitik. Där ingår ju just det här.
Samtidigt som Sverige då säger att vi har klarat den ekonomiska krisen väldigt bra, säger man i Sverige, eller hur? Och vi har minskat vår statsskuld. Mm. Men vi också ligger också på tredje plats där klassskillnaderna i världen ökar mest. Tredje plats. Så det har ju haft sitt pris att vi har kunnat sänka statsskulden och klarat ekonomin, den ekonomiska krisen. Och de som har betalat priset, det är ju de som de kallar för de svaga grupperna i samhället och välfärden. Alltså barnen, de gamla som har gjort sitt, de är inte dugliga längre. Barnen är inte dugliga, de kan inte tillföra något ännu, de får växa upp lite till först. Alltså det är ju det här korta politiska första hjälpen-tänket. Plåster, man plåstrar. När man behöver göra kirurgiska ingrepp så sätter man plåster. Förstår du? Så att, jo, och så är det du sa om LO, eller fackförbunden. Man har gjort en undersökning och det har visat sig att 17% av LOs medlemmar vill rösta Sverigedemokraterna. Det är skrämmande. Det är riktigt skrämmande. Väldigt skrämmande. Ja. Ja, tack för att du... Nej, men jag tycker att vi har haft ett väldigt bra samtal här och jag vill gärna släppa in publiken och se om det finns några frågor från publiken. Är det några funderingar ni har? Tycker ni att det är något som saknas i diskussionen som ni vill tillägga? Så är ni välkomna med frågor, reflektioner. Ja, vi har en reflektion här. Du kan ställa frågan så. Jag tror det går bra. Ja, jag tror det. Eller, ja. Är det till Adam? Adam. Det är såklart svårt att spå hur pass brett deltagandet kommer vara i EU-valet och i riksdagsvalet lite senare. Men jag tror inte att det är helt inkluderande. Nej, det tror jag inte. Det finns fortfarande folk som bara bryr sig om att kunna betala sin hyra. Liksom. Och det är allt. Det finns inga ork till någonting annat. Och de är ju de som är ytterst marginaliserade. För de som inte har ett jobb, de är ändå så att säga engagerade att få ett jobb, så att säga. Men de som har ett jobb och de som redan går på knäna, det är de som inte har ork att engagera sig i någonting annat. Och därmed så är det inte inkluderande för alla. Inte inkluderande för alla? Nej. För att man inte får in folk som är... som är utanför, som inte har jobb, som människor som är varken marginaliserade, som är fattiga, så kan man säga. Precis, de som ligger lägst på i den hierarkiska stegen, som är strax ovanför de som har jobb men fortfarande längst ner på arbetsmarknaden, så att säga. Sen så tror jag inte heller att, alltså i en drömvärld så tror jag inte att man kan inkludera alla heller. Det var bara lite realisten i mig som säger att vissa helt enkelt inte bryr sig om politik. Och det är sanningen. Liksom. Och de kommer inte heller bry sig om att rösta. För att de är mer så här. De är ju ytterst de som är mest resultatdrivna. Vad har politiken gjort för mig de senaste 4 åren? Vad har den gjort egentligen? Ingenting. Det har bara blivit sämre. Varför ska jag engagera mig i det här? Det tror jag. Samson ville säga någonting. Jäkla svår fråga. Eller var det någon annan som skulle svara? Okej. Okay. Alltså, jag tänker så här. Den är inte stängd. Feministisk initiativpolitik är inte stängd. Den är öppen för alla. Men hur mycket resurser vi spenderar eller har tillgång till att sprida den öppenheten, det är en annan fråga. Jag tror på ett genomslag nu
Och jag är helt övertygad om att nästa valomgång, när vi kommer in, när vi också får medel till att faktiskt nå ut, för vi har ju gjort så som vi har kunnat bjuda in eller sagt till människor, samla 15-20 så kommer vi hem till er och prata politik. Det är inte lätt att komma hem till familjen Taikon, för Taikon har inget förtroende. Förstår du? Ja. Så därför så får jag vara en spegelbild gentemot Taikon. Jag får från hela Europa mejl och telefon förväntningar på vad jag ska, vad de förväntar sig av mig, eftersom de vet också att jag är aktivist i många år och jobbar på internationell nivå. Men just det där som du pratar om, det är jättesvårt. Det kommer att ta lite mer tid än en feministisk vår. Resultat framförallt. Ja, ja. Och även man, inte ens resultat, utan man bara lever. Förstår du? Mm. Man bara överlever. Exakt. Ja, dagen. Man överlever dagen. Man har ingen vision om imorgon. Och man tänker, någonstans så har man gett upp och så hanterar man dagen utifrån hur den ser ut då. Väldigt mycket. Och så är det för romer över hela Europa. Ännu värre än här naturligtvis. Och jag kan tänka mig att det är för fler grupper som har den känslan som du pratar om. Efter 500 år, romer i Sverige 500 år, så är jag den första som har en politisk röst. Och jag hoppas ju inte att det ska ta 500 år till, utan att det sker en förändring. Men förstår du hur svårt det är att gå från andra klassen till första klassen och sen ta den kraften och det mandatet och ta emot förtroendet och ansvaret. Att jävlar anammat. Ja, nu ska det ske något. Ja, först vill jag ju säga att jag hoppas att detta inte är någon vår, för om det här är en vår så kommer vi så småningom se en vinter. Men sen också frågan, när vi ställer oss frågan om det är så att det finns en antirasistisk och feministisk ny våg, kanske vi ska säga, så är också frågan, vilka är vi? Vilka är vi och vilka delar av samhället är det som vi egentligen menar? Menar vi FI? Menar vi... Nej, men jag tror att det sker i olika skikt, på olika sätt. Och jag tror absolut att det finns en synergi, det tror jag. Samtidigt så är det också så att det finns ett problem med ett underskott av människor som bland annat är rasifierade i vissa delar av den här rörelsen. FI tycker jag ändå har varit exemplariska i att ta fram även rasifierade, men om vi tittar i andra delar om vi då tar ett exempel, om vi nu ska namnge någon rörelse, ska vi väl tala om Centrum mot rasism i dagsläget. Hur ser det ut? Är vi nöjda med hur det ser ut? Och jag tror att vad gäller framförallt den antirasistiska kampen, så tror jag så här. Jag tror att vad gäller den feministiska kampen så har vi kommit till en insikt att det vore otänkbart att män skulle sätta dagordningen för den feministiska kampen. Eller att Wallenbergare skulle styra arbetarrörelsen. Det är inte tänkbart. Men vi har inte samma tänk när det gäller just antirasistiska kampen. Så jag tror att där behöver vi jobba lite mer. Jag tycker att feminismen har kommit bra bit på vägen. Och om bara det är framgångar som feminismen har lyckats med, ifall det även appliceras på andra delar av samhället, bland annat den antirasistiska kampen, så tror jag att vi kommer kunna nå långt. Och sen så, någonting som vi också måste, som jag tycker i alla fall är ett bra perspektiv, det är att det behöver inte alltid vara så just att man använder sig av ordet antirasism. Det kan också vara demokratiunderskott.
För det är egentligen det handlar om. Eller hur? Att alla människor har inte samma tillgång till samhällets olika resurser. Och där finns det, som vi sa tidigare, olika folkrörelser som har, vad ska man säga, mobiliserat sig och försökt ta mer och mer plats. Men det är en uppförsbacke. Om vi nu tar exempelvis Alby inte till salu. Det är ju en rejäl uppförsbacke att man inte till slut lyckades att stoppa försäljningen. Men samtidigt så är det också bra på något sätt, tycker jag, att man har lyckats sätta ljus på ett problem. Ja, jag håller helt med. Och att den antirasistiska rörelsen måste inkludera människor som drabbas av rasism mer. Så att verkligen helt och hållet. Sen så tänkte jag att den här kampen mot den organiserade rasismen, mot den organiserade nazismen och så vidare, den börjar växa och bli större och bredare. Det här tillsammanskapet som jag inte vet om ni har hört talas om, men där är människor överallt i hela Sverige som ställer sig upp. Förutom att de vänder ryggen så håller de varandras händer mot rasismen. De kan heta saker som Luleå för alla, Frillesås Friendship, Tillsammans Värnamo eller Nätverket Linje 17 mot rasism. Det är människor som står upp för sin egen ort och står för gemenskap, står för sammanhållning och säger att ja, men ni som är rasister, ni är inte från vår ort. De som bor här, oavsett om de är flyktingar eller blir rasifierade eller vad som helst, de är invånare i vår ort. Och vi står upp för det. Vi står upp för varandra. Och när man gör så, så luckras den här nationalismen upp. Då blir inte svenskheten så viktig. Och då liksom, och samhället blir mycket trevligare att bo i när liksom folk är vänner. Och därför tycker jag just den här rörelsen är jättehäftig att följa. Mm. Är det någon mer fråga? Där, längst bak. Det är intressant att du skulle säga just precis det, för jag hade en diskussionen med en gammal klasskompis lillebrorsa som har barn som ska börja på skolan. Som är, vad är man då? 6? 5? 6? Och då approachade han mig och frågade liksom, Adam, vad skulle du göra ifall du var jag? Skulle du
låta dina barn gå i skolan här, trots att du vet att de kanske får det sämre. Och det är så svårt att ställa, det är så svårt att veta vad man ska säga i det fallet liksom. Man vill ju vara lokalpatriot såklart, men någonstans i den här diskussionen så tänkte jag, men fan alltså, det kanske är bättre ifall ni inte sätter barnen i skola här, eftersom det ser ut som det gör. Och nu är inte jag en expert på hela skolmaskineriet, för det var väldigt länge sedan jag gick i skolan. Jag är 30 nu, så det var ganska många år sedan jag var student sist. Men min uppfattning var, precis som du säger, att den rådande status quo var liksom, om man lyckas flytta härifrån, då har man tagit sig någonstans, så att säga, i den här eviga klasskampen som existerar, även på den nivån på något sätt. För jag kommer själv ihåg att jag hade ambition, jag hade alltid ambitioner, jag hade alltid drömmar, och jag visste att oavsett om jag skulle göra bra ifrån mig i skolan eller om jag skulle göra dåligt ifrån mig i skolan, så skulle jag fixa det ändå på något sätt. Men jag hade ambitionen att redan från ung ålder plugga så pass mycket att jag inte själv behövde gå i skolan här under gymnasietiden. Och det var för att, för då ställde sig folk tveksamma på det, att men du är härifrån, vad tycker du inte att gymnasieskolan i Tensta är bra? Jag har hört att den är bra, det är mycket utmärkelser, det är liksom ansedd som en bra skola här, Tensta gymnasium, Ross gymnasium här precis bakom er. Men jag tänkte inte så, jag tänkte på att om jag är uppväxt här i området, om jag har kompisar härifrån, om jag får ett jobb i området, då kommer hela mitt liv cirkulera kring den här platsen, och det vill jag liksom inte. Och jag tror jag känner igen dig från KFS gymnasium. Vi gick på samma skola. Och du vet ju själv där, det var inte ett skitgemytligt område. Det var lite så här att gå över lik. Alla var jävligt ambitiösa, det måste vi hålla med om. Och det var bättre för mig. Men det är så jävla svårt att verkligen sätta sig in i den här situationen för någon som har barn idag. Jag vet ju inte exakt hur det är. Jag har bara hört att jag var förbi min gamla skola, Rinkebyskolan, och där, jag gick ju ut Rinkebyskolan 99, alltså högstadiet. Och sen dess så är det inte en enda lärare som jobbar kvar. Och det är inte hållbart på något sätt liksom, överhuvudtaget. Och då det skickar ju signaler på att någonting är jävligt fel liksom, på något sätt. Nu har klockan, den är 7:05, och några av oss vi måste liksom avrunda. Jag tycker det har varit en fantastisk diskussion. Jag tycker det var fantastiskt att vi hade den här diskussionen i Tensta, och att vi har kunnat lyfta fram alla de här områdena som man har urholkat med resurser, för att det är där. Jag tror att det är där grunden ligger, att resurserna har försvunnit från Tensta, från Husby, från alla de här områdena. Så pass mycket att kvaliteten på skolan, utbildning, vård, boende, allting har gått ner. Och det är det som måste ändras. Det handlar om att få tillbaka resurser till välfärdsstaten helt enkelt. Som jag ser det, stärka välfärdsstaten, för att annars ramlar människorna, alltså människor blir marginaliserade helt enkelt. Så att det är ett starkare, det är jättevackert här ute. Det enda som saknas är att man satsar resurser på stället. Jag ska avrunda tyvärr. Och jag ville bara lägga in, jag älskar själv att prata, så att nu får jag prata lite grann. Jag vill bara tillägga just det här att när jag växte upp i Tensta så fanns det fritidsgårdar. Det var väldigt mycket resurser, och jag förstod aldrig varför man pratade illa om Tensta, för jag tyckte det var helt fantastiskt här. Vi hade allt. Och nu finns väldigt lite, eller resurserna har försvunnit, och det är där problemet ligger, och det är det som politikerna måste ta ansvar för. Man kan inte fortsätta urholka de här områdena och tro att folk inte kommer agera och visa motstånd som vi ser idag. Och sen har vi diskuterat det här med att rasismen har normaliserats i Sverige, och hur liberala krafter mer och mer pratar om SD som de är demokratiskt valda, och vi måste lyssna på dem, och de har sin yttrandefrihet.
Men vi ser fortfarande svenska folkets röst talar högre och vänder dem ryggen. Det tycker jag, det är helt fantastiskt. Men också som Samson tog upp att väldigt mycket av det, alltså rasismen handlar inte bara om högerextrema grupper, utan att det är någonting som är en del av vår historia, vår svenska historia, och historielösheten kring rasismens ursprung, konstruktion, kolonialismen, alla de här frågorna måste lyftas fram i utbildningen för att utbilda våra unga människor om varför systemet, varför det ser ut som det gör, varför är det så att vita människor är mer värda runt om i hela världen, varför den vita positionen, varför har den så mycket makt? Det måste man ifråga, alltså det måste man ställa sig, och att alla vi andra som inte är vita blir marginaliserade, och det ser man väldigt tydligt i Sverige, och historielösheten är en av orsakerna, så där måste man ta tag i det. Politikerna, jag är politiker, ta tag och se till att man verkligen pratar om kolonialismen och rasismens ursprung. Och vi har talat om diskriminering, diskriminerande strukturer, hur livsvillkoren för människor har försämrats på olika sätt, och också det här, de lokala krafterna är väldigt viktiga. Megafonen har vi tagit upp, pantrarna, och Afrosvenskarnas riksförbund har vi diskuterat. Ja, det finns väldigt många krafter som inte är politiska, men som, alltså civila samhället måste stärkas helt enkelt. Det är också en del av att bygga motstånd mot rasism. Ja, och med det så får jag tacka alla som har kommit. Tacka vår prominenta panel för ett väldigt, väldigt bra samtal. Och så ses vi allihopa. Tack!